11:34, vad säger han? Vilket uttryck ska kvadreras för att ge 4x upphöjt till 2 plus 4x plus 1? Titta, titta. 4x, nej jag vill inte ha grön. Jag vill inte ha grön, jag vill ha den där. 4x upphöjt till 2, så. Adderad med 4x, adderad med 1. Vilket uttryck. Här vet vi att om jag ska göra om den där så är det 2x upphöjt till 2. 2 upphöjt till 2 och sen vi har 4x där. Och sen 1 upphöjt till 2. Det är så, då är det kvadrat allt. Men vi måste leta efter. Det här är 2 multiplicerar med det första. 2x. Multiplicerar med det sista. Det är 1. Så ser ni att vi har hittat den i mitten. 4x där. Om man har gjort den så det går redan. Första termen blir det den här. Alltså 2x och 2x. Så har vi 2x. Och sista termen blir det 1. I parentes i kvadrat.